Som ni ser så har jag redan påbörjat min snäckmönstrade sjal. Och det är för att jag lättare ska kunna visa lite och berätta och förklara för er om hur själva upplägget och lite om sjalen. Jag använder mig av ett garn som är 70% akryl och 30% mohair. Det är ett ganska tunt garn. Och jag kommer sticka det på stickor 7. Jag vill ha den här lite luftiga glesheten. Det går självklart att sticka i annat garn och andra stickor. Men just den här har jag själv valt då att sticka med det här garnet och stickor 7. Och som ni ser här då så har ni själva snäckmönstren. Är de här håliga bågarna. De är själva snäckorna. Och jag har 2 stycken snäckor i min sjal. Vill man ha fler så får man ju lägga till fler maskor såklart. På den här sjalen så är det 24 maskor. Och då är det en maska i var enda som är utöver mönstret. Så själva mönstret härifrån då och hit så är ju mönstret på en snäcka. Och det är 11 maskor. Och sen dit och så är det 11 maskor för andra snäckan. Så 22 maskor är för själva snäckorna. Och sen har jag en extra maska i kanten för att mönstret ska gå ihop sig. Och ja, jag tänkte vi börja med att gå igenom hur vi lägger upp maskorna. Mönstervarvet kommer vara på 4 varv för en mönsteromgång. Och det är egentligen bara första varvet som är lite knepigt att komma ihåg. Men när man väl kommit in i det så är det ganska lätt ändå. Vi börjar med uppläggningen. Jag brukar lägga upp på lite olika sätt och idag så tänkte jag att jag visar ett nytt sätt jag har börjat lägga upp med som jag provade på den här sjalen. Då börjar jag med att ta och göra en ögla av garnet. Och sen gärna inte för lång ände och inte heller för kort ände för vi vill ändå kunna fästa in tråden så att den blir växen. Sätter på öglan på stickan. Jag rekommenderar om man gör sjalen så här smal så rekommenderar att man har kortare stickor eller använder rundstickor. För det är lite otympligt. Det kommer att höra att jag smäller så här. För stickorna jag använder är lite för långa. Men det får gå ändå. Så nu har vi lagt upp första ugglan på stickan. Och då tar vi och sticker igenom ena stickan då och plockar med oss garnet. Och stickar igenom det som om vi stickar en rät maska. Sen vrider vi öglan på den här stickan och lägger på sådär. Nu när vi har 2 stycken maskor på stickan så i vanliga fall så brukar jag sticka in igenom här och plocka med oss och lägga upp likadant igen. Men på den här uppläggningen då så går man istället in emellan maskorna. Plockar med sig garnet. Drar igenom, vrider och lägger upp. Men nästa gång så går vi in emellan de 2 senaste maskorna. Plockar med oss garnet, drar igenom, vrider och lägger upp. In emellan. Plockar med, drar igenom och vrid och lägger upp. Så gör vi så här tills vi har så många maskor som vi behöver för själva sjalen då. I det här fallet på min sjal så är det 24 maskor. Vill ni ha fler så ökar ni med 11 maskor per snäcka ni vill göra. Så vill ni ha 3 snäckor istället för 2 så blir det 35 maskor. Men som sagt, den här är 24. När vi lagt upp så att vi bara har en maska kvar att lägga upp så tar vi och gör som vi gjorde i början och stickar igenom maskan. Plockar med oss garnet, drar igenom och vrid. Så gör vi med sista maskan vi lägger upp. För annars så ligger garnet så långt från första maskan eftersom den hamnar emellan. Så vrider vi inte och gör det sista igenom en maska och drar med. Så hamnar själva tråden här vid. Och det är lite långt ifrån. Så jag rekommenderar att vi gör den sista som vi gjorde den första. Och sen när jag lagt upp så här mycket så många maskor som ni behöver då. 24 i mitt fall. Så går vi vidare med hur vi stickar mönstret. Och det tar vi i nästa klipp.